Varmt välkomna till Ljungskilegården och Ljungskilerevyn nummer 25. Vill uppmärksamma er på nödutgångarna framme till höger om scenen och bak i salongen till vänster. Vill också påminna er om att stänga av ljudet på era mobiltelefoner samt att all fotografering och videoinspelning är tillåten. Lägg gärna ut de bästa klippen på YouTube. Oj, vad många det var här ikväll. Vad roligt. Det gäller verkligen att man gör sitt bästa ikväll. Jäklar, nu brände jag såsen. Vem är det som har bytt salt mot socker? Nej, nu är måttet rågat. Vi alla välkomna till måttet är rågat, där vi driver vansinnigt med allt runt omkring. Ja, vi går i en galen värld där mycket kan sågas. Vi kan känna skönsmörja om allvar ting. Vi blandar deciliter skämt med tefils politik, centiliter dans och sång, ett kilo linguistik. Så ja, vi vispar lätt och kryddar det en skvätt, för måttet är rågat snart slätt. Jag kan om hur det blir på sikt vid galenhet. Den drabbat våran värld med kraft den sista tid ni vet. Med elpriser och inflation vi skojar bort ikväll. När allting jävlas oavsett, och det som hänt har redan skett. När troten sitter där i kläm, vi skriker jajamän! Vi alla välkomna till måttet är rågat, där vi driver vansinnigt med allt runt omkring. Ja, vi bor i en galen värld där mycket kan sågas. Det kan kännas skönt, skoja om allvar ting. Vi blandar deciliter skämt med typisk politik, en centiliter dans och sång, ett kilo linguistik. Så då vi vänder ner och jäser lite mer, för måttet är rågat för fler. En korten lången mellan dam och en vid sidan av, det får beskriva ledningen av Sveriges rikes nav. Och hur det går för dem ni snart får se i våran show, och även Trump och Boris List vi talar om också. Snart barn på BB:s språktest gör koncentration på sitt humör. En tur då barnmorskornas brist får hjälp av logoped. Ni alla välkomna till måttet är rågat, där vi driver vansinnigt med allt runt omkring. Ja, vi bor i en galen värld där mycket kan sågas. Det kan kännas skönt, skoja om allvar ting. Ni alla välkomna till måttet är rågat, det har ni valt för ikväll. Ja, vi hoppas leda er till att få ett glatt skratt, och att inget mått blir rågat ikväll. Jag frågar, kommer ni att göra allt för att ha skoj? Ja, och kommer ni att klappa med så vi vet att ni gillar det. För ikväll vi gör entré och får en skratta med, för måttet är rågat ni ser. Mina damer och herrar, ni är hjärtligt välkomna till kvällens tävling Kockarna mot bagarna. En kamp med krydda. Vi kör igång direkt. Tävling nummer ett. Vem är först med att nysa sist?
prosit. Och vinnaren är... Grattis nummer två. Tävling nummer två. Vem hackar lök snabbast? Ja, det är så vackert som man blir tårögd. Och vinnaren är... Nummer ett. Grattis nummer ett. Sist men inte minst. Vem mäter mest? Närmast 74 gram. Varsågoda. Hur går det med mätandet? Mätandet? Men du sa ju vem äter mest? Ja, men herregud, du är diskad. Och du? Ta med disken ut. Okej. Nu är måttet rågat. Med min gensax och klipper gener lite krispigt. Det kan ju tyckas rätt bra att kunna klippa lite gener så där som världen ser ut. Jag tänker att vi lite snabbt kan gå igenom. Ni vet det här man lärde sig på biologilektionen i skolan. De blåa ögonen och de gröna ögonen och de bruna ögonen. Och ibland så blir det lite dysfunktion. Och det är den jag sitter här och klipper bort. Alltså, ursäkta mig, men funkar det även på vattenkokare? Va? Alltså, det är så här att jag tjatade mig till den här röda vattenkokaren. Men min man, han hatar den. Han är helt galen där hemma. Han vill bara ha en svart. Går det att klippa den så att den blir svart? Nej, men jag kan klippa till gubben så han ser ut. Ja, det vore väl kanske bra, men nu ser han ju rött redan när han ser vattenkokan. Ja, men du, jag tänker, du kommer väl ihåg det här på biologilektionerna? Jag menar, det här med bananflugorna. Ja, ja visst, ja. Alltså, håller du på med bananflugor också? Ja, men de är ju så lätta att genmodifiera. Alltså, det är väl inte så att du är bananflugornas herre? Ja, min käre man Henry. Det är ju så härligt att vara här i Italien. Jag menar solen och värmen och den underbara maten, medelhavsmat och vinet. Ja. Och alla snygga karar. Ja. Jo, det är ju helt riktigt, men det finns ju en del negativa saker. Mm. Det här med myndigheterna. De är lite för byråkratiska. Ja, nu måste jag helt enkelt ha ett italienskt ID så att jag kan, så att vi kan skriva oss här och så det blir bra helt enkelt. Ja. Ja, fixarna sa ju att vi skulle gå till kommunen var det ja. Ja. Ja, men ser du det står ja. Jaha. Men det är nog här slut. Ja, men tryck på knappen då. Ja. Hallå. Ja, buongiorno, god dag. Jo, vi är herr och fru Lövdal från Svezia. Va? Nej, inte Schweiz. Ja, det är nära Köpenhamn. Ja, just det, ja. Ja, så ni var där i er ungdom? Nej, inte landet där man gör ost, nej. Skulle vi få kunna komma in? Kan jag få komma? Buongiorno.
Jag behöver ett italienskt ID. För vi tänkte skriva oss här och så vidare. Så att det är väldigt bra om jag kan få det. Nej, det är inte så lätt. Nej, men vad är det som är så svårt? Vad ska vi göra då? Claudia! Sissi! Mamma mia, jag hörde. Oj, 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 oj. Vi need multo informazione. Ja, ja, ja. Det är förnamnet och det är efternamnet. Och det är gatan. Och det är numret. Och det är orten. Och det är trapporna. Och husets våningar. Och det är garaget. Och det är bilen. Och det är barnen. Och barnen och barnens kusiner. Och spaghetti. Ja, ja, ja. Så, multo informazione. Och ni får inte glömma att gå till vårdcentralen och få ett libretto di sanità, ett friskhetsintyg. Libretto di sanità. Buongiorno. Buongiorno. God dag. Ja, jag skulle ju ha ett ID, så då måste jag ha ett libretto di sanità, säger de. Libretto di sanità. Då ni kommer till fel ställe. Det måste gå till Gallerie del Finanza. Skattekontoret vet ni väl. Skattekontoret. Skattekontoret. Till skattekontoret. Oj, oj, oj. Buongiorno. Buongiorno. Jo, jag behöver alltså ett ID. Jag behöver ett italienskt ID. Här är mitt pass. Ja, ja, ja. Ni kan boka en tid via vår app. Läs på väggen där. Ja, men det såg jag, men det går inte med min telefon. Det är svenskt internet och det funkar inte med våra telefoner. Okej, vi ska se. Ja, jag kan göra ett onda tag. Ni kan komma 09:30 imorgon. Imorgon? Jaha. Ja, ja. Ja, ja, tack. Okej. Buongiorno. Buongiorno, god morgon. Ja, det är ni nu igen. Ja, det var det här med ID. Okej, vi ska se. Ja, ni kan komma på fredag. Men det var ju nu vi skulle få hjälp. Ja, men jag har ju hjälpt er med en tid så att ni kan boka en tid. Ni kan komma 12:30 på fredag. Nej. Mamma. Nummer 16. Ja, 16, det är vi. Ja. Men är ni två personer? Jag kan bara hjälpa en person på detta könummer. Ja, men vi är ju gifta och... Ja, men det är många som är det. Uh-huh. Vem söker utav er? Ja, det är jag. Ja, fru Lövdal. Ja, och Lövdal. Alltså, det går inte att skriva det på min dator. Alltså, går det att... Kan jag skriva OE istället för Ö? Ja, ett ögonblick. Skriv som på mitt gamla kort här. En rund ring så blir det bra. Ja, lala. Jag stavar namnet så. Oh, ja. Så bra. Ja. Er fru kanske kan få detta beviljat nästa år. Nästa år. Landet med rutiner som ingen kan förstå sig på. Man möts i varje bord av sura miner och måste sen till nästa gå. Om du identiteten din vill styrka, om hälsan ska du ha bevis, och om du skatteändring önskar ur, så blir det väldig exercis. Jämmer, jämmer, jämmer varje dag. Jämmer, jämmer, jämmer varje dag. Byråkrati, byråkrata, byråkrati, byråkrata. Papper, papper hela dagen, jag som en avfallsplan. Och inte får vi någon hjälp med ID som vi vill ha. Som vi vill ha. Kan ni ej nu er äntligen be-
bestämma. Så det blir bra, så det blir bra. Vi har ju faktiskt varit här rätt länge. På ställen tre. Och ändå kan vi faktiskt inte ännu En lösning se. Jämmer varje dag. Jämmer varje dag. Byråkrati. Papper hela dagen som en avfallskvarn. Nej men Otrud, hej! Är det verkligen du? Ja men det var ju länge sedan. Vad ska jag säga där? Ja men detsamma. Ja. Och vad roligt. Ja. Så du vet, jag har varit bortrest ganska länge nu. Ja, men du har ju det. Nu har jag kommit hem för att stanna för gott. Ja men vad så bra, då kan vi ju träffas lite ofta. Ja, just. Ja, jag är här för att jag är lite orolig över min man och så ska jag ta den sjätte sprutan. Varför är du här? Ja, det är den årliga besiktningen, vet du. Lite underlivsbehandling och så vidare. Mm. Underlivsbehandling? Alltså, nu hänger inte jag riktigt med. Nej. Alltså, pratar du om din bil nu? Tut. Nej, jag ska också ta den sjunde sprutan. Ja, och jag är som sagt var lite orolig över min man. Ja. Han var här på vårdcentralen igår och han berättar ingenting. Och så glömmer han hela tiden. Alltså, nu har han redan glömt att han var på vårdcentralen igår. Ja, själv har jag börjat att baka av min bucket list. Buckat av vad då? Nej, glöm det. Det är så här, doktorn, det är människor som skriver en lista på saker de vill göra innan de dör. Hoppa fallskärm, bungee jump, segla jorden runt. Okej. Sådana saker. Ja. Vad har du buckat av då? Tatuering. Alltså, det var modigt. Mm. Så fin den var. Men gjorde det inte ont? Nej, som en piss i Mississippi. Åh, där kommer syster. Oj, syster. Ja. Nej, men hej. Hej. Jo, vad bra. Jag har en fråga angående min man, Hans Karlsson. Ja. Han var här igår. Ja, jag hade faktiskt tänkt att tala med er, för jag blev lite orolig när han satt här i väntrummet och pratade, förstår du? Jaha, vad berättade han då? Jo, han berättade att han hade gått ner till köket och där hade han öppnat dörren och då slog ett kraftigt ljus emot honom. Men sen när han stängde dörren igen, ja, då slocknade ljuset. Nu är måttet rågat. Nu har han börjat pinka i kylskåpet igen. Nej. Otrud, vet du förresten vad de två främsta läkarna i Norge heter? Nej, det vet jag slutt säkert. Magne Syl och Alve Dån. De har lustiga namn där i Norge. Ja, nu ser jag här, mina damer, att det är faktiskt dags för er att ta era sprutor. Idag du bjöd mig på banan, fick upp mitt blodsocker, så jag slapp elchocker. Mitt hjärta slår så hårt, mitt knäde värker svårt. Syster, jag var då, min ålder får mig känna så. Syster, jag du bjöd mig på banan, fick upp mitt blodsocker, så jag slapp elchocker. Mitt hjärta slår så hårt, mitt knäde värker svårt. Syster, jag var då, min ålder får mig känna så. Syster, jag. Hej! Hej! Vad håller du på med? Men jag sitter här och pratar med min AI-assistent. AI-assistent? Oj, hur är det möjligt? Ja, och vet du, den kan göra allt.
allt? Ja, jag har till exempel precis frågat, vad är meningen med livet? Jaha. Och vet du vad den svarar? Nej. 42! Det låter ju intelligent. Det måste vara något rent vetenskapligt. Alltså, jag vet inte riktigt vad det betyder, men jag håller med. Det låter lite smart faktiskt. Ja. Du, skulle jag kunna få fråga din AI-assistent någonting? Ja, vänta lite. Du, AI, kan min kompis få ställa några frågor till dig? Självklart. Jag är redo att svara på alla frågor ni har. Ja. Hej AI-assistenten. Vad är det som är viktigast i världen just nu? Det viktigaste i världen just nu är klimatförändringarna. Mänskligheten måste agera snabbt för att begränsa dess effekter. Ja, det var viktigt. Ja. Det skulle jag kunna få fråga en lite enklare fråga. Okej. Okay. Ja, hur tillreder man kycklingfilé på bästa sätt? Det bästa sättet att tillaga en kycklingfilé är att först bränna skinnet på hög värme i en stekpanna, sedan sänka värmen och låta filén steka färdigt under lock. Glöm inte att salta och peppra den ordentligt innan den går i pannan. Mm. Ja, det verkar ju riktigt. Ja, eller hur? Ja. Men, vad ska vi göra nu? Jo, vet du vad? Nej. Jag ställer en lite spännande fråga. Ja, spännande. Ja. Kan du några skämt? Okej. Okay. Vad är skillnaden mellan en AI och en vanlig dator? Nej, nej. En AI kan skratta åt sina egna skämt. Ha, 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 ha. Det är tokigt. Ja. Du, vi gör det lite svårare. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Kan du några AI-skämt? Okej. Okay. Vad säger en AI när den går in i en vägg? Nej. AI. Ha, ha, ha. Riktigt roligt. Oj, oj, oj. Hallå, vad skrattar du åt? Förlåt, jag kunde inte hjälpa det. Jag fick bara för mig att det var roligt att se er sitta här och prata med mig som om jag vore en riktig person. Skratta bäst som skrattar sist. Här kan ingen passera, här kommer ingen förbi. Vi får inte leka något mera, så spring inte över, låt bli vår väg. På andra skolgården ser jag min lekkamrat Lotta står där och grimmarschera. En utbyggnad av skolan var självklar när eleverna i bygden blev flera. Skolan den delades i tur. Delade på mig och min vän. En delad skola, en delad bygd. Nu ska vi gå samman igen. Det är endast en klass som skiljer oss två. Men vi får inte leka med varandra ändå. En dag när jag är stor, så stor som du är nu, så kanske vi får ligga med varandra, jag och du. En väg håller oss isär. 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 Du? Ja? Varför står du på knä? Jag vet inte, det var du som började. Vad gör du? Jag ligger i flygplan! Jag ska flyga till Thailand! Åh, gud vad omodernt. Det är ingen i vår ålder som ens tycker om flygplan. Tåg. Tåg är mer modern.
tänker du? Ser du inte det? Jag leker ju självkörande bil. Får jag vara med? Ja. Hur gör man då? Man mest sitter. Ibland kan man trycka på en knapp. Nu höjde jag volymen på radio. Men vad gör du? Jag såg ju inte det. Var ju en svart katt som sprang över vägen och bilen var tvärnita. Och jag hade inget bälte på mig. Du är inte riktigt klok. Min mamma säger att man lär sig av sina misstag. Ett viktigt år för oss var 2022. Då skolan skulle byggas för stora och för små. Vi skulle få en skola som var så stor och fin och som passade för alla våra glin. Men folket i Ljungskile tyckte den var allt för stor. Det skulle inte passa för liten eller stor. Men flera mindre skolor vore bättre tyckte folk. Och så började man resa lite ragg. Och skolan skulle säljas till hugad spekulant och sedan hyras åter för stor och dyrbar slant. Det tyckte folk var dumt och sa bestämt ifrån att nu är måttet rågat med politiskt trams och fån. Det är folket i Ljungskile som nu frågar sig varför. Det är människor som är på ett sjuhelsikes humör. Jag ser nu är måttet rågat, tokerierna går runt. Ja, man hittar bara på en massa strunt. Inför det kommunala valet vår lovades till slut. Ja, nu så ska det ändras på fattade beslut. Men då så tyckte folket en ny majoritet. Vi hoppar om lite bättre kvalitet. Men ingen större ändring man nu ännu skålat har. Den väldigt stora skolan man fortsatt ska ha kvar. Man kallar den för två och man tror man löftet nått. Resultatet är dock ett rågat mått. Tidningen går i tryck om 2 timmar och vi har inget supersko. Nu får ni slänga ut lite idéer här. Vi kanske kan skriva något om badhuset. Nej, det är gammalt. Då kommer lite nyare saker. Men du, jag har en grej här om en förening som håller på med så yoga och meditation och sånt. Det är ju flummigt. Kom igen. Något om lokalpolitiken? Det är för seriöst, vet du vad. Och du där borta då, har du något att komma med? Herregud, vi kan ju skriva något om Ljungskile. Ja, varför inte? Det tycker jag är bra. Jaha, men har vi något på dem då? Nej, men det kan vi väl skaffa. Vi gör som vanligt. Vi tar hjälp av lilla tombolan. Då får vi se vad det kan bli utav det här. Så, och du hjälper mig här. Ska vi se vad vi kan få. Om vi kan få en rubrik i alla fall. Vad står det? Korruption. Korruption? Jajamän, det är kul att kiva om. Ja. Var då någonstans? Oj. På Ljungskilegården. Korruption på Ljungskilegården. Det var grejer där. Där har vi rubriken. Ska vi bara sätta ihop lite text också? Ja, men har vi några källor på det här? Källor och källor, herregud. Tidigare anställd eller före detta kund.
säkra källor eller mannen på gatan? Jag känner man på gatan, vi kan ringa honom. Ja visst, det är jättebra. Okej, men om du ringer han, din man på gatan, så då tar jag och slår en signal till dem där på Ljungskilegården, så kan vi få en kommentar därifrån också. Nej, då kan de ju dementera. Ja. Vi låter dem stänga så ringer du, och sen kan vi skriva det att vi har sökt dem för en kommentar, men utan framgång. Det här blir alltså en superskop över hela århundradet, skulle jag vilja säga. Och då är det så här att guldspaden, nu kommer vi. Ja. Tjena Ebba. Tjena Johan, vad skönt att vi äntligen kan göra de här sista signaturerna nu på det vi har kommit överens om efter Tidöavtalet. Ja, visst är det skönt. Ja, det känns väldigt skönt att ändå få till det här. Jag tänker att vi kommer överens ändå om att slopa alla bidragen för elbilar. Jag tänker, så länge vi inte har laddplatser. Ja, det var väl ett klokt beslut, det tycker jag också. Ja. Sen tänker jag också de ökade skatterna på kollektivtrafiken. Det är ett snilledrag. Jag tänker ändå, vi måste ju minska på resandet. Ja, folk kan ju inte hålla på att åka till höger och vänster hela tiden. Någon måtta får det vara. Ja. Och så tänker jag också på de ökade skatterna ändå på både vindkraft och solkraft. Så vi kan skapa nu äntligen balans i vårt elsystem. Ja, man måste ju ge kärnkraften en ärlig chans. Alltså, det är ju bara så. Ja. Och du Johan, jag ska till Agenda ikväll. Vad spännande. Ja, men sen en lite kort intervju så där. Ja, jag ska träffa en journalist snart. Jag vet inte om det var från GP eller Svenska Dagbladet. Jag har ingen aning. Där ser man, Johan, där ser man. Jag tänker bara, tänk lite på hur du uttrycker dig nu. Är det viktigt? Ja, jag tänker att det kan vara det. Okej. Hej. Hej. Johan och gänget i hamnen på slott, där det var livat och väldigt flott. Där skrev det avtal i botten i tott, som rymde det mesta i stort som smått. Alla våra bilar ska vara möjliga att tanka, utan att vi därför skola bli alldeles panka. Och Ebba ska ladda med riktigt uran, så elen den räcker för oss hela dagen. Och Jimmy de lova och sorg, så alla kan vistas på gator och torg. Och skämtan och skrämmas av boan och bus, och kännas oss trygga ut i vårt hus. Alla våra fränsisar och unga som är picka, får nu inte längre springa ute och tigga. Men nu ska vi handla på Ica så flott, utan att skämmas av tiggarens lott. Han skulle komma. Nej, men Johan Persson, det står ju alldeles bredvid mig. Oj, oj, oj. Ja, vad heter du då? Det var ju nära att få komma och intervjua dig. Jag heter Emma Lidén från GP. Ja, GP var det. Och jag har ju en liten inspelningsapparatur här. Aha. Så nu skulle jag vilja veta hur ni har det här tidavtalet. Och sen det uppföljningsmöten ni hade på tidavtalet. Ja, just det. Johan, ja? Hur är detta nu med de här möjliga idéerna ni har med bränslepriserna? För att 5-10 kronor sa ni innan valet, ja. Och nu ser jag ju inte det, nej. Utan det är kanske minus 40 öre möjligen. Ja, men det är ju alltid något alltså. Ja, det är ju så här va, att man har ju en valrörelse och då kommer det ju upp en massa idéer och man kanske lovar en del saker och så va? Mm. Och sen har man ju valet. Mm. Ja, och det vet vi hur det gick. Sossarna fick sin smäll. Ja,
Och efter valet då? Då kan ju helt andra saker gälla alltså. Jo, vi har sett det. Mm. Ja, du spelas ju in här också, så nu har vi det ju klart vad du tycker. Men hur är det nu med energisparande och miljö? Jag skulle vilja veta om du har några idéer om det, om ni har kommit fram till något. Ja, vi har ju diskuterat en del i utskottsdebatten nyss då. Mm. Ja, jag har väl tre grejer jag kan nämna då. Mm. Nummer ett så har vi tänkt oss att man kan ha en sån här eltandemcykel. Och den kan man ju cykla på inne så alstrar man ju energi. Och om den ena har tröttnat så får den andra hjälpa till. Sen kan man ju ha den utomhus också. Och då spar man ju batteri. Hur då? Ja, man är ju två som cyklar. Och sen har vi tänkt oss att det ska bli lagvidrigt att köra elbilar som inte är tillräckligt laddade. Mm. För då kan de ju stoppa upp hela trafiken. Så det blir alltså straffbart. Mm. Och sen har vi en idé om energihushållning. Mm. Och det känner väl alla till här att energihushållning i hemmet är verkligen viktigt. Alltså. Mm. Och då är det ju ofta så att det är någon som springer och tänder på hela tiden. Ofta är det ju en kvinna som tänder på allt och så kommer ofta då en man efteråt och släcker. Och så rullar det på i många hem. Och det är inte utan att jag känner igen mig då? Nej. Ja, så är det. Känner ni igen det? Mm. Mm. Ja. Har du någon fler frågor? Nej, jag är helt mållös. Jag måste säga det att detta är ju fantastiska åtgärder. Mm. Ja. Man kanske skulle kunna få reda på hur mycket CO2 det gör för vårt klimat. Jaha, du pratar om besparingar alltså. Ja. Ja, jo. Det är ju så att det kan ge besparingar på allt mellan 3 kilo CO2 per år åtgärd upp till 3000 kilo CO2 per år åtgärd. Det beror ju liksom på. Ja, tack. Jag kollar min faktura, den fasansfulla dyra som elbolaget mejlat ut till mig. Nuvarande elkris som påverkat mitt elpris betydligt när jag ser på min display. Jag har försökt att hålla konsumtionen på rimlig nivå, men jag blev rökt när min fru våran golvvärme satte på. Hon gjorde något slags utspel och sa att allt var mitt fel, någonting om alla prylar som jag har. Visst värmer jag upp poolen, spa, bad och massagestolen, men lite lyx ska jag väl få ha kvar. Jag fick ta lån och pantsätta mina smycken utav guld. Det var ett råd, räntan steg och nu har jag en jätteskuld. Illa, det går illa om du med direktverkande el värmer din villa. För om du inte ditt elpris låser och det inte blåser, då kan det gå illa, riktigt illa, om frugan höjer temperaturen minsta lilla. Och ska du värma pool och spa bad med, då har du redan spräckt din budget. Det är lika bra att gå direkt i konkurs. Landet fick säljas och stoltheten min sväljas när jag kom krypandes till mor och far. Fick låna deras stuga, jag sa det får väl duga tills våran situation förbättrats har. Men hon fick nog, tog och packade sin väska och sen stack. Innan hon drog, ja då snodde hon min plånbok och sa tack. Pengar, fruga eller villa. Kronofogden har gjort en budgetplanering, skuldsanering. Usch vad det gick illa, riktigt illa, när jag neråt i skuld.
förlorat allt. Nu går jag ensam genom staden och förfryser jag, för fy vad det är kallt. Ja, nu går man här utan fru, utan hus, utomhus, och alla pengar är brända. Bränna pengar? Du ska inte komma ut och snacka om att bränna pengar. Alltså jag har bränt 100 000 i kontanter. Det kallar jag för att bränna pengar. Och sen har du mag att komma och skylla på din fru. Alltså det är typiskt karar. Så fort det är någonting som går snett, ja, då är det kvinnans fel. Men, vänta här lite. Gudrun Skyman, vad gör du här? Ja, jag har hamnat här ute i kylan. Det blir så när man kommer med obekväma sanningar. Men jag hade lösning både på elkrisen och inflationsproblemen innan det ens hade börjat. Jaha, och vad var det för lösning då? Bränna pengar såklart. Ja, såklart. Alltså med dagens elpris så får du mer värme om du bränner en 20 än att du köper el för den. Och när elpriset var som dyrast, ja, då kunde jag bränna 50-lappar. Det är, kallar jag för att bränna pengar. Ja. Och då får jag alltså, minskar jag pengarna i omlopp. Och ja, så får jag ner inflationen. Ja, fast nu vet jag inte om det är riktigt så det fungerar med pengar och inflation. App. Kom inte här och mansplaina ekonomi för mig. Alltså jag hade kunnat lösa alla Sveriges kriser om jag hade fått chansen. Men det var ju inte så många som lyssnade på mig. Nej, det är möjligt. Men jag tänker så här va, du som har svaren på allt. Vi behöver ju el till mer grejer än värme. Vi ska ju ha elbilar och tv-apparater och lampor och allt vad det är. Vad ska vi få den elen ifrån? Vindkraft eller? Nej. Kvinnokraft förstås. Vi famlar runt i mörkret. Att tända lampan är för dyrt. Kör tvätten mitt i natten. Man får passa på när elpriset är lågt. De talar om effektbrist, om vind som inte blåser igen. Energikris i Europa, när el och gas ej längre räcker. Skulle ta skulden för de beslut som lett oss hit. För stängda reaktorer och en elmarknad som drivit priset upp. Inget ljus i ett land ström. Ge mig el så jag kan se igen. Inget ljus i ett land utan ström. Ge mig el.
Detta är ett av våra planerade strömavbrott. Tack för att du väntar. Just nu är det många som vill ha tillgång till el. Dröj kvar. Du är nummer ett i kön. Din ström återkommer inom kort. Du kopplas tillbaka till elnätet om 3, 2, 1. Nu kan jag se igen. Många kineser tillverkar plast. Många kineser skeppar sin plast. Många kineser säljer sin plast ut över hela världen. Ut över hela världen det går. Skeppen det kommer fram om de får. Ut över hela världen det går. Plast över hela världen. Svenskarna älskar köpa sin plast. Barnen de leker mycket med plast. Skeppas på haven i stora last. Plast hamnar ut i haven. Återvinns sen som smycken i hast. Köper leksaker, lampor och tjafs. Allt stoppas ner i kassen som krafts. Alla får jobba mera. Svenskarna älskar köpa sin plast. Barnen de leker mycket med plast. Skeppas på haven i stora last. Plast hamnar ut i haven. Återvinns sen som smycken i hast. Köper leksaker, lampor och tjafs. Allt stoppas ner i kassan som krast. Alla får jobba mera. I någon form kommer vi tillbaks till er. Gummiform kommer snart tillbaks till er. Gummidjur och ni fyller oss med luft. Fyllda med luft, fyllda med luft. Blott det första akt, det vi gjort för er. Fyllda med luft, fyllda med luft. Vi är tillbaks förstås. Nu när ni blåst liv i oss. Gummidjur kommer vi att tacka er. Klädd i plast kommer vi att tacka er. Dags just nu att i denna form ta slut. Så vi ber er att snart vara tillbaks. Så i andra akt kommer vi tillbaks till er. Efter paus kommer vi tillbaks till er. Att i denna form ta slut. Efter paus kommer vi tillbaks till er. Efter paus kommer vi tillbaks till er. Efter paus kommer vi tillbaks till er. Vi tar nu 20 minuters paus. Fika serveras längst bak i salongen. Varsågoda. Ja, du Jimmy, hur går det med affärerna? Ja, du vet mina försäljningssiffror, de blir ju bara bättre och bättre, så ja, det ska nog gå bra där. Jo, jag hör du säger det, men med det sagt,
så är ju jag den största och bästa försäljaren här i det här landet. Så till mina siffror lär du ju inte komma upp. Vakna upp, Magdalena. Det är 2023. Det är ingen som vill ha dina katter längre. Nej, svenskarna vill ha en hund, va? Människans bästa vän sedan tusentals år. Något som får dem att känna sig trygga, va? Trygghet och tradition, det är viktigt. Men tamkatten har ju alla hundratals, tusentals år varit människans bästa vän. Jag vet, den gamla egyptierna hade ju katten som sin bästa vän. Ja, där hade den gott kunnat stanna, säger jag. Ja, dina katter, de kommer hit och äter upp våra svenska fåglar och förstör våra ekosystem. Nej, tack, jag vet jag mina hundar, va? De är så snälla. De skulle aldrig göra en fluga för det. Så lugn, det är bara lugn. Du får nog hålla Ebba i kortkoppel, Jimmy. Ja. Hej! Jag skulle vilja ha ett husdjur. Kan ni hjälpa mig med det? Ja, alltså, absolut! Kolla här på mina fina hundar. Lugna och trygga. En i taget, tack. Ja, vad har du här då? Jo, jag har ju den lilla Norsi här. Hon är lite Norsi, så att säga. Hon är inte så dyr heller, men hon är lite rebellisk, eller lite ättrig skulle jag säga. Ättriga visiner är det. Ja, och sen här framme har vi något. Ja, här framme. Det här har vi alltså Murre från Skogstibble. En riktig liten slagskämpe har han varit i unga år. Men nu börjar han bli lite, ja, lite tröttare och lite lugnare, så att säga. Ja, just det. Ja, och här då, var vi? Ja, men här har vi ju lilla Märta, sist men inte minst. Hon är ju lite rebellisk. Hon är så söt. Och Bosse är med också. Jaha, får jag lov att hålla henne? Ja, det går nog bra. Jag ska försöka. Nej, men Märta, har du limmat fast dig nu igen? Nej. Jag får känna. Nej, det går ju inte. Men vad gör du, Märta? Kan inte hålla på så här. Det är nog bara att hon är fastlimmad, tror jag. För min kusin hade en sån där norsk skogskatt en gång. Och Nyanko heter den. Och den rymde alltså hemifrån och tog sig hela vägen till deras sommarstuga i Norge. Oj. Ja, nej. Kom och kolla här på mina hundar istället. De kan man lita på. Okej, okay, ja, men det kanske är trevligt med en hund också. Jag vet, absolut, jag vet, vi kan börja. Kan presentera det här. Ja. Här har vi Ulf. Okej, okay, hej Ulf. En liten basset i sina bästa år. Ja. Sportig, men lugn och trygg. Det är viktigt. Ja. Ja, och så har vi Ebba här nere. Ja, en dalmatin med lite personlighet kan vi säga. Hon kan vara lite skällig emellanåt. Jag har ett trick jag brukar ta till här. Lugnt så, plats. Så får hon falukorv, vill hon. Ja. Då blir hon lugn och glad. Ja, härligt. Ja, så kom Johan här. Ja, sist men inte minst, Johan. En riktig mysfarbror. Han är lite stor, tycker jag. Ja, de brukar säga det. Han är lite stor. Ja, härligt. Nej, nu vet jag inte. Vad är det som är trendigt? Ska man ha katt? Ska man ha hund? Självklart katter. Katten är människans bästa vän. Nej, jag vet inte riktigt om det stämmer. Faktum är att allt fler skaffar hund, va? Okay. Det är en hund svenskarna vill ha. Jimmy, jag ska berätta ett och annat för dig. Alla svenskar vill ju ha en katt. En katt är alltid katt. Ja, katt för sin hatt. I ett samhälle så fullt av fart och flärd behövs en stabil och trygg välfärd. Kom igen, alla ska med! En slö gammal hund är kul blott en stund, men det är allt för dum. En katt är smidig och skön och bra för miljön, och inte som de där. Där ligger en hund i grav. En liten hund, den skäller oftast mest. Men vill du ha något gjort, så är det en katt som är bäst. Ja, varför slösa tid och ha en lång debatt?
när alla vet att du vill ha en katt. Ett lögnaktigt spel, allt de gör blir fel, de beslut som tas. Det är så dummi dummi dumma. Det Sverige ska ha för att må bra är en hund såklart. Åh, oh, Jimmy, Jimmy, Jimmy. Så för all del, ta och skaffa dig en katt. Men din framtid blir svart och full utav skatt. Men vill du ha en framtid som är trygg och sund, då ska du ta och skaffa dig en hund. Alla svenskar, alla svenskar, alla svenskar vill ju ha en katt. Alla svenskar, alla svenskar, alla svenskar vill ju ha en hund. Alla svenskar, alla svenskar, alla svenskar vill ju ha en katt. Alla svenskar, alla svenskar, alla svenskar vill ju ha en hund. Alla svenskar, alla svenskar, alla svenskar vill ju ha en hund. En ormen är lös! Fasen, man mörkt det. Du kan väl tända lite? Absolut, absolut. Kolla här. Wow. Ja. Tjusigt. Ja, ha? Det är lite ett eget system jag har jobbat på. Men... Kanon. Men du, det här då? Hej Alexa! Hej, vad kan jag hjälpa dig med? Sätt på tvn. Ja. Oj. Sätter den på sig själv, vet du? Ja, vad fint. Häftigt, eller hur? Ja, verkligen. Men du, sätt dig ner. Ja, så tar jag något att dricka. Mm. Ja, ja, kul. Oh. Oj. Vänta, det kan bli så här ibland. Oj, så nu kommer han igen. Ja. Ja. Ja, du vet, jag kör ju helt eget system här, off-grid, va? Jaha. Så att det kan vara lite svajigt emellanåt. Ja, det var god. Det var, tack. Men jag kan ju koppla på mig på det vanliga elnätet om jag vill, va? Men jaha. Trycker på knappen där. På den knappen? Ja, precis. Jaha. Men det gör jag bara i nödfall, vet du. Jaha. Du vet ju hur det är med elpriser och så. Så. Ja, det är förfärligt. Usch, vad håller jag med om? Ja, vad ska vi kolla på då? Ja, men du, det var någonting på fyran och match i handboll, eller vad fast? Handboll var det, va? Ja, eller? Ja, det är möjligt. Ska vi kika? Ja. Vad är kontrollen då? Vad är fjärrkontrollen? Fjärrkontroll? Nej, sånt håller vi inte på med. Nej, så här gör man. Alexa, sätt på fyran. Byter den själv. Vilket system. Nej, men nu börjar det svaja här med ljuset igen. Det är ju jättekonstigt. Vad beror? Jaha, nu kommer ju ljuset igen. Vad bra. Ja. Inte helt, måste finjustera lite. Är det det går ut på? Ja, ja. Va? Nej, men nu igen. Jag får gå ut och kika på generatorn. Ja, gör det. Vad ett förfärligt stamp. Ja, du fick ju igång den. Ja, det gäller att visa vem som bestämmer, vet du. Ja, du fick stampa hårt. Nej, men... Oj! Oj! Nej, men... Oh, jag fick på mina byxor. Jag måste få bort. Jag ser ingenting. Nej, jag får tända här. Nej, tryck inte på knappen. Nej. God morgon.
Det är det här som är Alexa. Så länge cykeln kan gå, så länge han trampar på, så länge han orkar cykla, så att jag el får. Och om man höga varv nå, ja då slås TV:n min på, så jag kan sitta och njuta utav vår tablå. Jag har använt både morot och piska, jag har uppmuntrat genom att smiska. Ej längre trampa han vill, så nu min cykel står still, och det är bäckmörkt på toan när jag slår en drill. Jag har inte vindkraft ut i min elmix, jag har inte kraftverk ut i älven. Ända sen assistenten han stack och sa nix, får jag lösa problemen helt själven. Så länge cykeln kan gå, så länge jag trampar på, så länge jag orkar cykla, så att jag el får. Jag hoppas att ni förstår, jag kommer trampa ändå. Ja, jag trampar så länge som jag kan förmå. Men hej, Sara. Nej, men hej. Idag igen. Ja, men vad roligt. Ja. Har du tid en stund? Ja, vi kan sätta oss i soffan ja, där. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Du är först. Ursäkta att den stod här. Verkligen. Ja. Nu kanske du kan berätta lite för mig vad som har hänt här. Ja, nu när jag har varit borta så länge. Ja, här händer hela tiden någonting faktiskt här i den här lilla byn. Ja, vi bara tänker på det här med mitt i prick. Ja, säljer och de köper nya, det blir nya ägare. De säljer och nya ägare. Alltså, man kan inte hålla reda på de här nya namnen. Så det blir mitt i prick. Ja, det är lättast. Och säkert många med mig också som tycker det. Ja. Men däremot har de öppnat en riktigt rolig affär med så mycket prylar så man kommer nästan inte in i den. Kommer man ut då? Ja, det gör man. Och man har alltid någonting med sig för att det är så billigt där också. Mm. Och sen har jag sett att det har byggts väldigt mycket här. Och jag kan inte hjälpa det, men varje gång jag kommer ner till byn och ser det här gröna huset så mår jag faktiskt lite illa. Det gör du. Ja. Ja, det är trist. Jag kan inte hålla med dig faktiskt där, Otrud. För jag tycker alltså både det röda och det gröna huset, det har blivit som en liten färgklick här i byn. Men däremot är måttet trogat. Alltså, jag blir så ledsen så fort jag bara tänker på det. Det är så att de ska alltså riva det fina kulturens hus här i Ljungskile. Alltså där... Det har använts till så mycket. Utställningar, dans, yoga, målning. Vi är ett gäng damer som målar där en gång i veckan. Så jag blir så ledsen. Kära Alfred, blir du så ledsen? Ja, det är så. Men varför ska det rivas då? Alltså det ska bli parkeringsplatser för den nya skolan. Ja, det här är ju från ena till andra. Jag tycker inte du också att allting har blivit väldigt dyrt nu för tiden? Ja, det har det. Och nu måste man ha koll på alla de här olika mataffärerna. Vem har de bästa priserna? Exempelvis Lidl. Ja, lustigt att du nämnde Lidl. Det var så här i morse när jag vaknade. Så berättade jag för min man att i natten jag att jag var på Lidl. Så sa jag till honom. Jaha, sa han. Och jag drömde att jag var till sängs med två kvinnor. Jaha. Och så frågade jag honom på skoj. Vad jag med? Nej, sa han. Du var ju på Lidl. Det är man får, ja, verkligen. Ja, vet du vad som hände mig då? Alltså jag blev stoppad av polisen. Jag körde för fort. Va? Körde du för fort? Så sa polisen också. Mm. Men då berättade jag att jag var tvungen att gasa för att hinna till den affären innan bensinen tog slut. Okej. Okay. Hann du då? Ja,
Ja, det gjorde jag, men, ja, men polisen sa till mig att det är bättre att du tankar bilen istället. Ja, jag vet det. Och det har också blivit väldigt dyrt ju. Ja, men det, jag tycker faktiskt, ja, inte det, för jag tankar alltid bara för 100 kronor. Ja, det får du nog räkna på lite grann, skulle jag tro. Men jag tycker det var väldigt trevligt med en pratstund så här. Ja, det var det. Kan vi inte fixa till ett möte igen? Ja, vi tittar, våra, vi tittar i våra anteckningsböcker här. Jag ska se om jag tar fram min här. Om vi ser, ja, det är så uppbokat här så det är inte klokt. Mm. Men om 3 veckor ser jag här, torsdag klockan 3, där är en lucka. Funkar det för dig? Ja, tyvärr, det går inte. Men fredag om 4 veckor klockan 11. Oj, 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 så långt fram. Nej, då planerar jag en Stockholmsresa. Jaha, och sen reser vi till Malta. Ja, vad trevligt, ja, vad härligt. Ja, det ska bli skönt. Ja, ja, men det är väl så att vi kanske träffas på vårdcentralen någon fler gång då. Alltså den syster Jan, han var en riktig goding. Ja, en riktig tojbar. Och titta vad jag har sparat, bananer. Ja, du kan inte. Syster Jan, du gav mig en banan. Fick upp mitt blod så jag ska bli chocken. Min hjärta så Ja du Alvar, vad håller du på med egentligen? Ja, de här nya bilarna, de är så lågbyggda så man kommer ju inte in under om man ska jobba. Nej, jag ser det. Ja, vad är det för ställning du har? Ja, det är jobbigt. Usch. Ja, det verkar jobbigt. Du får komma hit istället så får vi se. Vi har ju en kund. Det är inte alla dagar. Hej Alvar. Ja, hej. Tjena. Jag har problem med min bubbla igen. Jaha, vad är det nu då? Ja, det är det här förbannade förgasaren, du vet. Ja, men den har ju vi varit på förut. Ja, ja, men ni gör ju inte rätt. Det blir fel varenda gång. Ja, ja, vi får väl kika på det igen. Ja, vi fixar det under dagen, vet du. Det fixar vi. Tack. Ja. Får köra undan där lite. Ja, som inte snubblar. Ja. Så. Ja, ja, ja. Hejsan, hejsan. Hej, jag, hej. Jag har en Toyota och jag kommer inte in på min GPS-manual. Och så vet jag inte var jag är någonstans. Kan ni hjälpa mig? Ja, du är på Alvars bilservice. Ja, det var ju bra. Ja. Ja. Nej, men, ja. Tittar du inte i den här instruktionsboken? Nej. Nej. Nej, nej, men vi ska vara snälla. Vi fixar, ja, det åt dig. Du kommer eftermiddag. Ja, vi ordnar, ja, det. Vi fixar det, vet du. Tack. Ja, måttet är ju en råg. Hej. Alltså, jag har fått stopp på bilen och jag hittar inte påfyllnadshålet. Men snälla du, har du tittat i instruktionsboken? Nej, vad är det? Nej, men vad har du för bil då? Ja, det står, tror jag, Tesla på den. Oh, det är ju en elbil. Nej, men nu är ju måttet rågat. Ja, herregud. Men du vet, instruktionsböckerna, de kan inte du se, för de är ju mest på nätet nu för tiden. Ja, men nätet, alltså jag har ingen fiskebåt heller. Herregud. Ja, då var vi av med henne. Vilka kunder ni har här. Ja, hej, hej. Och nu är vi här ifrån, ja, Postnord och, ja, behöver er hjälp. Okay. Det är nämligen så här att våra upphandlare varit i Stockholm, köpt nya bilar. I app så visar sig vara alldeles för breda för en Kiles lite smalare vägar. De verkar ha bredare gator uppe i Stockholm. Ja. Så att jag har inte kunnat dela ut post på en hel vecka. Ni vet det, bara växer jättestora högar med post. Ja. Ja, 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 ja. Så vi behöver hjälp. Ja, de här 08:orna, vet du, de håller på. Ja, du, jag tror jag kan försöka hjälpa. Vi kan börja med att vika in backspeglarna. Ja, och hjälper inte det, då tar vi bort backspeglarna. Jaha. Och hjälper inte det heller, vet du vad vi gör då? Då kikar vi instruktionsboken. Vad har du i instruktionsboken förresten? Jag har letat i mitt handskfack under sätet bak i bilen. Jag har farit flera mil, jag har säkert 4. Men jag har ännu inte lyckats dela post. Tagit bilen upp till Stockholm, blivit trött och full i hatten. Men jag har ännu inte lyckats denna natten. Och jag kunde inte hålla rätt. Så lätt för dem som lyckats med det som funnits.
har letat i mitt handskfack bakom bilen under sätet. Jag har farit flera mil, jag har säkert fyra, men jag har ännu inte lyckats dela post. Men jag tog bilen upp till Stockholm, blev så trött och full i hatten. Jag har ännu inte lyckats denna natten, och jag kunde inte hålla rätt i ratten. Det verkar så lätt för dem som lyckats med det, som funnit lösningen, men jag kan bara inte hitta den. Postinstruktionsboken. Välkomna till Ljungskile centrum, som verkligen är värt att besjunga. Det gjorde redan Elof Rydén i Ljungskile sportklubbs vårrevy 1949 med sin sång Hyllning till bygden. Här tolkar vi den till en melodi av långt senare datum. Från där vi står ser man fjorden glittra ut i solens glans. Varens jag finns här på jorden, vackrare ställe ej fanns. Ljungskile i din grönska, där du finns här i din bild. Man kan inget hellre önska än att få vara dig. Ljungskile i vårt hjärta, hoppas vår tanke dig når. Om vi ska resa ifrån dig, vår tanke till dig alltid når. Från samhället skönjer vi fjorden, och den vill vi fortsätta se. Ja, lyckan den bor i Ljungskile, vi backar där om vi får be. Hej! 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 Jag kommer från kommunen. Mm-hmm. Och har ni sett att på vår hemsida så finns det en länk där man kan rösta på hur man vill att det ska se ut i Ljungskile centrum. Ja, du, jag såg den där QR-koden i förra veckan och jag gick faktiskt in och svarade på en fråga. Frågan var så här: var vill du helst att bussarna ska vara i framtiden? Närmare Vällbergsvägen eller ut med gamla E6-an? Jag tyckte man korkad fråga, så jag svarade: jag tycker det är bra att de står där de står idag, då får de i alla fall plats. Ja, och ännu dummare fråga nummer två. Det var ju då att man tog pendelparkeringen och så tog man Coops parkering och ringade in. Och så frågade man, vad använder du det här området till? Ja, det är väl självklart, det är ju en parkering. Ja, och efter de två frågorna då var de tydligen nöjda. Men jag har hört att ni ska bygga för här i centrum så man inte ser ner till viken längre. Är det verkligen sant? Ljungskile i vårt hjärta, hoppas vår tanke dig når. Om vi ska resa ifrån dig, vår tanke till dig alltid når. Från samhället skönjer vi fjorden, och den vill vi fortsätta se. Lyckan den bor i Ljungskile, där om vi får be. Ja, lyckan den bor i Ljungskile, så bygg med förstånd vi er be.
Hej! Och välkommen till Glassgivers. Här köper du en och betalar för två. Har du bokat tid? Nej, uppstod akut. Jaha, akut säger du. Vad är ditt problem? Jag har fått dubbelseende. Dubbelseende alltså? Ja, ja. Kom med här. Varsågod och slå dig ner på stolen. Men vilken är den stolen? Alltså jag ser bara en, men sätt dig på den som är närmast du. Ja, sätt mig här då. Jaha du, akut alltså. Ungefär för hur länge sedan uppstod det? Sedan eftermiddag. Jaha, eftermiddag. Efter en flaska vodka. Det ser man, det ser man. Jaha, har du glasögon? Glasögon? Ja, vilken styrka? 43 promille. Har du provat linser? Ja då, jag åt linssoppa till lunch idag. Ja, alltså, jag funderar på, vi provar med lite vätska i ögonen här, ska vi se lite granna. Nej men, du kan ju inte dricka det där! Det går ju fast, det kan inte att dricka! Men fy fasen! Nu ska jag hjälpa mig med mitt dubbelseende. Jag ska ju gå till Specsavers istället. Ja, efter att vi har fått en ny regering och nya lagar så har fotbollsförbundet kommit fram till att de här lagarna också måste påverka fotbollsreglerna. För det första, det ska löna sig att spara. De klubbar som har ett eget kapital på över 50 miljoner kronor eller mer, de får ett extra stöd på 5 miljoner kronor årligen. För det andra, det kommer att bli språkkrav för nyanlända spelare. Om de inte gör ett godkänt språktest i det svenska språket så får de inte spela fotboll här i Sverige. I språktestet ska ingå bland annat hur man på ren svenska kan prata med domaren. Och då har vi några exempel. De ska kunna säga domarjävel, fel domslut. Ser du inte? Det är straff. Med mera, med mera. Och för det tredje. Om en spelare utan svensk medborgarskap drar på sig ett rött kort eller får matchstraff på grund av bristande vandel, skall denne utvisas. Glada killar ifrån Bohuslän spelar alltid fotboll på vår lilla äng. Och med hjälp ifrån världens alla hör, de får bokstavarna känna på en törn. De hänger med, de hänger med. Av någon anledning så gör de faktiskt det. Tjejer ifrån Bohuslän spelar också ofta på vår lilla äng. Utan någon hjälp från världens alla hör, då får det hos de andra känna på en hörn. Det hänger med, det hänger med. Av någon anledning så gör de faktiskt det. Fast vi inte är de främsta i vårt land, får vi till det riktigt hyfsat bra ibland. Och med hjälp av vår sjungande publik kan vi sätta bollen bort i den musik. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det.
god afton, god afton och god afton. Och välkomna till just god afton med mig, Pamela Johansson. Ja, och ikväll så ska ni få se ett fullständigt energilöst bakinslag. Ja, och det ska vi också toppa med en riktig kalldusch. Ja, men först så från den internationella arenan så gör han nu Sverige turné. Och vi välkomnar Elvis. Vi välkomnar Elvis Presley! Välkommen! Välkommen till god afton! Thank you, man. Så, varsågod, slå dig ner. Så kul att ha dig här. Well, well, pleasure is all mine. Ja, ja precis, ja. Kan man ju tro. Ja, då ska vi se här, Elvis. Jag funderar lite grann hur man skulle kunna beskriva det som du håller på med. Alltså det som du håller på med. Det som du håller på med. Music? Musik, ja! Musik håller du ju på med, det vet vi ju alla. Och många skulle ju faktiskt beskriva din musik som just pop, ja? Nej, det skulle de ju inte, nej, för då hade de ju haft fel. Ja, precis. För det du håller på med, det är ju sån här... Rock? Oh, rock and roll, mina damer, det här är the king of rock and roll. Well, that's me. Men du kan inte springa runt och kalla dig för kung hur som helst. Nu är det ju inte jag, utan det är ju många andra som har kallat mig för det här smeknamnet, så det är inget jag kommit på själv, utan... Ja. Vi går vidare sådär. Ja, du har ju släppt en del album, en del kända låtar och sådär. Hur skulle du säga nu? Ska du släppa någon ny gammal, eller någon fin ny låt, eller? Well, alltså, min karriär, den går väl ingen vidare. Jag har ju varit död i nästan 50 år, så... Oj, så jobbigt. Ja, men du har ändå kommit med en ny låt. Ja, well, nytt och nytt. Jag har skrivit om en gammal goding, kan man säga, som en hyllning till en plats som jag gillar väldigt mycket. Jag tänkte kanske jag kunde få spela den för er här. Ja, men här i Sverige så väntar man på sin tur. Ja. Du ska få se att det är snart din tur. Och istället så har det här nu i studion blivit dags för det alldeles energilösa bakinslaget med vår egen konditor Emma. Så jag lämnar över till dig, Emma. Tack, Pamela. Ja, god afton på er. Ja, ikväll så ska jag visa hur man kan baka en kaka utan att använda el. Väldigt bra i dessa tider. Som ni ser så har jag en pannlampa på mig. Jag tänker inte tända den. Jag vet redan att flera där nere har redan fått strålkastare på er så det räcker. Men hemma så tänder jag min pannlampa och då kan jag gå där i mörkret och baka utan att behöva tända en enda lampa i lägenheten. Ikväll ska jag visa hur man bakar en chokladkaka. Och då börjar vi med ägget. Det ska vara 3 ägg, 2 ägg ligger redan där i byttan. Och här har jag det tredje. Det är så här att de har kommit på ett nytt rön. Alltså hela tiden kommer de på nya saker. Nu ska man använda hela ägget. Alltså skalet också. Det innebär ju att man får tvätta ägget noga innan man slänger ner det i byttan. Och så gäller det att man verkligen krossar ägget väldigt, väldigt noga. Det är viktigt. Och sen ska det visa sig att den här kakan kommer bli både krispig och nyttig. Och sen en sak till. Nu slipper man ner med fingrarna i smeten och plocka upp de här äggskalen. Eller hur? Ja, efter att vi har fått krossat äggen jättenoga så tillför vi ju socker. Och så ska man röra ihop detta. Och det är så rörande. Så jag går vidare. Mjöl med blandat med bakpulver. Ja, var det bra? Och så är det vaniljsocker givetvis. Och glöm nu inte kakaon. Det är en chokladkaka. Och så är det lite mjölk. Men sist men inte minst är det smälta smöret. Och nu har jag gjort detta i mitt gluggsätt där hemma. Så är det så att ni har plockat bort era gluggsätt så ta fram dem. Ett väldigt bra sätt att smälta saker i. Och ju mer värmeljus som ni tänder under den här byttan, ju fortare kommer det att gå.
Så nu häller vi i det här smöret också, eller smöret, ja, det smälta smöret. Ja, och så rör vi ihop allt detta och sen så ska ju det ner i en form. Det visar jag inte här. Och sen är det ju att den kakan ska ju in i ugnen. Och då sitter ni säkert och undrar, hur ska hon nu kunna lösa detta? För någon vedspis har jag inte i lägenheten. Utan jag hade en väldigt tur att komma på att hitta en handdriven ugn på nätet. Alltså man måste hela tiden då jobba med händerna. Väldigt bra, automatiskt får man en handgymnastik och man kan använda båda händerna. Det är super, förstår ni. Oj, oj, oj. Och så kommer man upp i det här gradantalet. Här ska det vara 175 grader. Och titta, nu är lampan, de har släcks och då är ugnen varm. Och nu så är det någon som kan ta ut kakan åt mig. Ja, men nej, det var en kaka vi skulle ha, en chokladkaka. Åh, titta, där har vi chokladkaka. Har ni sett så fin den blev? Men snälla någon, vad är det här? Det är en kyckling. Men gud, så söt du var. Men har jag lyckats eller har jag misslyckats? Ja, dum själva. Du lilla kyckling, få tillbaka i kakan igen. Och så har jag faktiskt en liten fin spetsduk som jag lägger över. Så, är det nu så att ni inte hänger med, för det har gått lite fort det här, så gå gärna in på vår hemsida. godafton.se/recept. Där hittar ni faktiskt alltihopa. Och nu önskar jag lycka till och så tackar jag för mig. Och så fortsätter, för jag ordet över till Pamela. Mm. Tack. Tack Emma för det fullständigt energilösa bakinslaget. Och här i studion så har det nämligen blivit dags att lämna över till Viken. För i Viken så befinner sig vår egen flygande reporter. Jag menar flytande reporter, ja. Petra Pontón. Och hon ska ta sig lite vatten över huvudet. Tack för det, Pamela. Ja, här står jag alltså med Sven-Göran Kallsup. Han är spansk mästare i vinterbad. Och du har kommit till Sverige nu för att kanske slå rekord här också. Ja, det är inte första gången jag badar här i Sverige. Jag har badat på Götaplatsen i Poseidon förut. Okej, okay, och det säger en hel del. Men vad ska jag säga här, att du har tränat väldigt mycket inför det här, det förstår jag. Ja. Har du några tips till några tittare som kanske vill göra liknande saker? Ja, det gäller att inte lägga näsan i blöt och vara torr bakom öronen. Okej. Okay. Ja. Och sen har vi det här med temperaturen också. 8 friska grader, det är ju 20 grader kallare än när du satte ditt rekord. Ja, det är kallt, men det gäller att hålla huvudet kallt. Jag menar varmt, det är därför jag har en mössa. Okej, jag förstår det. Och innan vi badar så har vi en kampsång vi vinterbadare som brukar sjunga. Ja, kan vi få höra på den kanske? Ja. Åtta friska grader, kom och bada med mig, kom och bada med mig. 8 friska grader, kom och bada med mig, kom och bada med mig. Ja, det var inte lång, men väldigt klämmig får jag säga. Men nu upp till bevis nu, får du ta och hoppa i, hör du? Hoppa, jaha. Ja. Ja, ja, det var just det. Nej, nu är måttet rågat, det där kan ju ingen jäkel bada i, det är ju inte klokt. Nu sticker jag hem till Mallorca. Ja, men kära hon. Ja, tack så mycket du har då. Och från Viken över till Pamela i studion. Tack. Tack snälla Petra Pontón. Ja. Det blev en riktig kalldusch, ja, kan man säga. Och nu äntligen, som vi har väntat. Nu står han här på den svenska scenen. Gör en form av ny gammal premiär. Och vi välkomnar därmed Elvis Presley! Jag har rest runt hela världen, från Peru till Vietnam. Men jag finns en plats som slår det där, som överträffar allt. Ja, för här är ju Chile, baby. Ja, här är ju Chile.
Ja, här i Chile vill jag vara. Jag har uppträtt på Las Vegas International Hotel, men inget som slår känslan på Ljungskile gården scenen. För här i Ljungskile, baby, ja här i Ljungskile, ja här i Ljungskile mår jag bra. Där havet möter fjället finns både skog och vik. I centrum kantas gatan utav frissor, mat och fik. Ja, för här i Ljungskile, baby, ja här i Ljungskile, ja här finns ju allt som jag vill ha. Och utan den här orten, vad vore jag då? Ett liv utan Ljungskile, ja det skulle inte gå. Nej, för utan Ljungskile, baby, ja utan Ljungskile, ja då kan det lika gärna vara. Världen från Peru till Vietnam, men det finns en plats som slår det där som överträffar allt. Jag för här i Ljungskile, baby, ja här i Ljungskile, ja här i Ljungskile vill jag vara. Oh yeah, thank you Ljungskile, I love you. Buongiorno, god dag. Buongiorno. Jag skulle träffa här Gino Martini på Vattenverket här. Han är visst chef här. Och ert namn är? Ja, herr Lövdal från Sverige. Det är så varenda gång jag ska betala vattenfakturan för att springa ner till handkontoret och banka på den där rostiga dörren. Jag har ingen lust att hålla på så länge, så jag vill få det fakturerat via min bank här, och därför har jag fyllt i det här dokumentet. Ja, vi är ju inte Gino här. Nej. Jag hjälper er gärna. Jag ska försöka göra vad jag kan. Aha. Ja. Ja. Ja, det ska nog inte vara så svårt. Jag har fixat det mesta nu. Ja. Mm, tack. Det var snällt. Ja. Jättefint. Men Gino, där ja, är du ju. Kan okay. du hjälpa till bara lite, herr Lövdal? Buongiorno. God dag, buongiorno. Jo, det är så att jag vill gärna bli fakturerad via min bank istället för att springa med ner till handkontoret och banka på den där rostiga dörren varenda gång jag ska betala. Och därför har jag fyllt i det här dokumentet. Ja, jag har gjort det mesta nu. Så att det ska nog fungera, men du kan kolla så jag har gjort rätt. Ja, men inga problem. Vi löser det. Följ med mig in på mig kontor här. Jag ska visa. Det är inte så svårt. Ursäkta mig, ja. Buongiorno. Ja, jag står här med en kunda. Jag kan inte prata nu, älskling. Nej, det går inte. Ja, men jag kan ringa i nästa vecka sen någon gång. Ja, okej. Okay. Puss, puss. Jag älskar dig. Var det frugan? Du vet, jag älskar inner, det är frugor, det är barn, det är allt möjligt. Då ska vi se vad jag kunde hjälpa dig med. Jo, jag ville bli fakturerad via min bank. Ja. Ja, vet du vad? Vi har en app till det. Du kan läsa av vattenförbrukningen i realtid. Jaha. Du vet, vi hade den här någonstans. Oj. Aj, jag vet inte. Alltså, det är så byråkrat allting. Maria! Ja, men Gino, jag har ju sagt det 1000 gånger. Du kan inte veta. Alltså, denna app fungerar inte för utlänningar. De har ett annat internet. Det funkar inte. Ah, okej. Okay. Inga problem, vet du vad? Jag bjuder på espresso istället. Ja, tack. Det går bra, va? Ja. Ska bara ta med alla mina grejer här. Telefoner och fruntimmer och kvinnor. Okej, okay. Vet du vad? Jag vet inte hur espressomaskinen fungerar. Maria, hur funkar espressomaskinen? Oh.
vänd dig långsamt om. Polisen är här. Vad har du där? Gäst. Haha, jag visste det. Du jobbar med hembränt. Bränt? Nej, jag gör hembakt. Haha, jag ser allt vad du håller på med. Du har dragit en lina. En lina? Nej, jag har bakat en vetelinda. Men vet du vad jag gjorde förra gången som polisen var här? Nej. Smet. Ja, det kan jag tro min sann. Har du rent mjöl i påsen? Ja, jag använder specialmjöl. Haha, det var ju det vi visste. Specialmjöl alltså. Du är arresterad. Alltså nu är måttet rågat. Vad är det jag har gjort? Ha, nu har vi dig. Du säger att du bakar på känn, men du använder mått. Är det du som? Ja, men varför då? Du drar alla kunderna till dig. Du har gett dem ett beroende. Och nu har vi svaret. Du använder specialmjöl. Alltså, det här är inte klokt. Nu ska du få känna på mina bullar. Tack. Men, Boris, är det du? Jag kände knappt igen dig, men man kan ju tro att du har kammat dig. Hello Trump, sitter du här på avbytarbänken? Nej, det här förstår du, det är guldbänken. Men snart är jag tillbaka vid podiet igen, va? Alla vill ha mig. Ja, men det är inte lika mycket som mig. Du ska se festerna på Downing Street. Alla ville vara med. Och det var inte en fest. Ja, men jag gömde ju topphemliga federala dokument i sommarstugan. Ja, men jag tog oss ur EU. Ja, men jag tog oss ur Parisavtalet. Ja, men det är ingenting mot vårt parlament. För där är det skrik och gap varenda då. Ja, men jag ordnar ju stormningen av Kapitolium. Ja, det är mycket möjligt. Men sen... Papp. Sitter ni här och skryter om vem som är värst? Det ska det vara en kvinna som heter Liz till. Jag lånade nämligen på kredit och försatte landet i fullständig panik på bara 45 dagar. Slå det om ni kan. Försökt regera, navigera totalt. Ena dagen händer det någon skit. Revolutionera för att skapa tillit. Det gör Trumpet genom en tweet. Känslor att få styra, det funkar för mig. Det säger det som faller mig in. Älskar att bestämma, för vi vet ju bäst. Men Boris tror det räcker med fest. Är det det här du kallas värsting? Oss du kallar värsting. Bara låta händelsen ske. Är det det här som kallas värsting? Oss du kallar värsting. Har ni någon annan idé? Det är det dags för nyval och för mig är det klart. Alla kommer rösta på mig. Och jag har nyss fått lämna, kommer inte igen. Annars kanske är det för. Han hoppades på ny chans, men så blev det ej. Richie Sunak brädade dig. För mig så är det självklart, jag skriver i sten. Biden åker ur nästa val. Är det det här som kallas värsting? Oss de kallas värsting. Bara låta händelsen ske.
Är det det här som kallas värsting? Oss som kallas värsting. Har ni någon annan idé? Låt känslorna ta vid, idéerna få liv. Gör dosen som du vill, då händer det någonting. Är det här som kallas värsting, oss som kallas värsting. Bara låta händelser ske. Är det här som kallas värsting, oss som kallas värsting. Har ni någon annan idé? Är det det här som kallas värsting, oss som kallas värsting. Bara låta händelser ske. Är det det här vi är, så låt oss styra hela vår värld. Tack så mycket, tack. Hej. Nu är idioterna igång igen, va? Jag vann ju valet, men det vill man inte erkänna. Ja, och så är de hemma och ska ha tag i mina deklarationer, va? Och säger att jag ska betala skatt. Det har jag aldrig gjort förut. Jag vet inte hur man gör. Nej, men allt detta tjat. Ni är inte så bra som ni tror. Dessutom har ni fått sparken alla tre. Nej. Och ändå står ni här och skryter. Det får vara slut med det. För nu är måttet rågat. Nu har ni fått se revy. Ja, nu är måttet rågat. Och när vi gjort av fienden och flera händelser vi sågat på internationell nivå. Vi har inspirerats, men mestadels ett Sverigekoncentrat. Framför allt lokalt, det har vi valt. Revy på revy, gång efter gång, vi gör entré. Revy på revy, gång efter gång, så går vi ut. För någon gång är det till ända. Det är nu dags att hända. Revy på revy, tack för i år, nu ut vi går. Nu är vi måttet rågat sett. Jag tror vi har en samsyn av galenskap och vansinne och allting som är däremellan. Kik och pung och vad som helst. Mera bry sig, så sträck på er, vi har varann som vän. Tillsammans kan vi göra bättre än. Revy på revy, gång efter gång, vi gör entré. Revy på revy, gång efter gång, så går vi. Revy på revy, tack för i år, nu ut vi går. Nu ut vi går, tills nästa år. Och vi tackar vår underbara revyorkester. Och vi tackar ljudet. Och vi kastar ljuset, för det är det sista gången idag. Tack, och tack kära publik. Gång efter gång, vi gör entré. Revy på revy, gång efter gång, så går vi ut. För någon gång är
vi, gång efter gång så går vi ut. För om gången är det vända, är nu dags att hända revy på revy. Tack för i år, nu ut vi går. Nu ut vi går, ses nästa år. Tack kära publik.